Kristina Medin har en häst på lördag på V75 och en häst ikväll. Och det känns som ni har fått en bra start på 2014. Ja då, det har vi. Jag kan inte klaga en alla fall. En som vann senast var ju Quand Venevo. Hon startade ikväll och senast nytt där. Det känns fin. Pigg och fräsch efter loppet och fick ett bra läge ikväll, springspår. Och så rätt så snabb ut, så i alla fall en bra resa och kan ta en kanske tredje kvällplats. Och på lördag så är det dags för Qualis Talis att prova lyckan på travets elitserie V75. Hur känns det? Det känns jättekul, men läget var ju lite surt där. Sjunde spår bakom bilen, så där är man väl lite... Ja, vi får lita på turen där, att han kommer ner i bra ryggar. Och får han en bra en resa så kan han i alla fall ta en fin peng, det tror jag. Vad säger du övrigt om era unghästar? Ni har ju lite egen uppfödning och så vidare. Är det någon lovande treåring i stallet just nu? Nej, det har vi inte. Vi har en treåring bara. Men tvååringarna ser jättefina ut. De tränar ganska tufft för dagen och det känns jättebra. Lycka till! Tack, tack!